Välkommen till tisdag med Tommy. Idag är jag tillbaka i Munka Ljungby kyrka i nordvästra Skåne. Och här blev jag sugen på att göra en av de där kristna klassikerna, eller vad man ska säga det. Det finns ju ett gäng sånger som inte finns i någon psalmbok eller sådär, men som nästan alla ändå känner till på ett eller annat sätt. Den här särskilt uttrycker den där längtan om en evighet och en trygghet bortom det vi känner här idag. Nog så fint att få lov att landa i den känslan. Idag blir det också en möjlighet för er att se lite mer av hur den här kyrkan ser ut i Munka Ljungby. Och om du vill se mer klipp från mig, se till att prenumerera på kanalen. Nu, där rosor aldrig dör. Till en stad jag är på till en stad jag är på.